välkommen till en ny video. Hoppas allting är skitbra med er. Här är det riktigt bra faktiskt. Jag fattar inte var jag får min energi ifrån. Det bara, jag vet. Jag orkar så himla mycket just nu. Uppe tidigt. Idag, så även innan jag ens hade gått med Milan till skolan, så hade jag dammsugat hela huset. Och startat tvätt. För det gäller ju att vara ute i tid och liksom bli klar när man ska iväg på kvällen, så att man är redo och hinner allting man ska. Jag måste bulla upp tänderna. Jag har i alla fall redan varit i stallet, klockan är 10:30. Så jag har städat hela huset, jag har varit i stallet och ridit. Gila var med mig där. Och sen har jag bytt om och klätt på mig för att jag ska åka ut till ett rapsfält, tänkte jag, och testa att ta gravidfoton. Jag tänkte att jag filmar med denna, så kan man ta printscreens från det istället, för att min kamera, den var urladdad. Men jag vill bara testa och se hur det kan bli. Jag har inte jättestor mage ännu, men det är nu rapsen blommar, så att man får passa på lite. Så jag ska testa, och efter det så ska jag tvätta Cadillacen, för att ikväll är det årets första jänketräff. Vi ska köra Båsta-Halmstad, en fredagscruising som Powergliders, någonting sånt, fixar. Ja, Halmstads raggarklubb i alla fall. Så att Kenny och Maggan ska med, och Filip, lille mini-Filip, och så Millan och Gila, och jag och Pontus. Så det blir jättetrevligt, och jag har längtat efter att göra årets första jänkevideo. Men först och främst ska jag sticka och fota mig, och sen ska vi... Och sen ska vi tvätta Cadillacen så den blir ren. Jag ska även förklara lite vad det är som har krånglat och vad det är vi håller på med nu. Men vi drar! Det är så himla otroligt vackert, och det är så, ja, jag vet inte, jag älskar när rapsfälten slår ut. Jag tycker dock inte om lukten så jättemycket, men det kommer nu bli jättefina bilder, tror jag. Så vi får testa och se. Nu var jag färdig med fotograferingen. Eller hur, blev det mysiga, fina bilder? Det blev faktiskt skitbra, trots att man tar, att man filmar med den och sen tar printscreens genom mitt redigeringsprogram. Men det blev jättefina bilder ändå. Så slipper man springa och starta och stoppa, sätta 10 sekunders intervaller och springa och ställa sig, springa tillbaka, springa och ställa sig, springa. Utan kan man bara ta det i en sekvens. Nu så är jag hemma redo och ska tvätta Cadillacen. Jag tänkte först att jag skulle förklara lite vad som är sönder. För det är så att bensinpumpen har vi lånat sen en annan gick sönder. Och den vi skulle lämna tillbaka, men blev aldrig färdiga till det. Så nu äntligen så bara, nej, nu ska vi lämna tillbaka den. Så vi bytade och tog en annan vi hade hemma. Men den pissade bensin, så den har liksom spruckit. Så den kunde inte vi använda, utan på en sån vi sätter in andra igen. Och så har han beställt nya grejer. De hann inte komma tills igår när de skulle laga det. Plus att kardanen är ju kass. Eller den har hållit på att krångla länge, för att där är någonting som är vajsing. De har bytat några kulor, de har bytat någon ring, de har bytat, jag har hållit på att krångla, den har varit inne på lagning. Den är dessutom helt renoverad sedan något år innan vi köpte den. Men någonting vajsingade, det går liksom inte som det ska, utan det vibrerar så fort du gasar. Det vibrerar alltid mellan 30-40 miles typ. Så att de ska helrenovera kardanen med helt nya kulor och allting. Plus att han ska köpa en ny generator, för att den som vi har laddar inte tillräckligt, så stereon blir jättevarm och så stängs den av. Och så laddar batteriet ur sig så fort vi kirrar för mycket. Så det är de grejerna som ska bytas, men det kommer vi vänta med tills efter den här rundan, för att det är tråkigt att missa. Men jag ska i alla fall tvätta den idag, så att vi kan ge oss iväg och ha en trevlig kväll. Det ska bli skitroligt!
Jag är rätt grym faktiskt. Jag tycker själv det att jag är rätt duktig. Nu är vi färdiga. Fina. Millan är skitsnygg. Jag har min klänning. Ja. Hon riktar riktigt rockabillybrud nu. Mm. Eller hur? Inte mamma. Nej. Nej, jag har ju inte lika mycket som passar mig va? Utan jag får ju lappa ihop typ kjol med topp. Men det är också fint. Jag och Millan är redo. Vi väntar bara på att Pontus ska komma hem. Så att han kan duscha snabbt och sen sticker vi direkt. Så ska vi köpa mat på vägen. Det ska bli skitroligt men det är lite stressigt. Så att vi skyndar på och så kör vi ut och hämtar Kenny Maggan. Nu är det dags att köra. Gila sitter lite i vägen här. Nej, hon sitter kvar. Du klämmer henne. Hon fick inte börja. Då kör vi och tankar och vi ska beställa mat. Jag ska ha en kebabrulle. Milla ska ha pommes. Filip han nu pratar. Mm, han bara pratar massa nu. Ja, är det de kaprisos som håller det här? Ja. Jag fick inte med hans skratt. Oj. Ja, det är nöjd nu den bilen. Ja. Var är vi nu på en buss? Baus. Alltså nu. Fy satan, det är där man inte vill typ ja, det är där man inte vill ha det på film egentligen. Tänk att filma det. På ställ med tvåhjuling är inte retur. Det är ju inte. Det kommer rätt många. Åh jävlar vad låg. Ja, ah, den drar ju i backen. Jag har sett. Se hur glad Gila blir när hon ser vem det är. Titta, hon kände jag igen, sa Gila. Hallå. Titta vad glad hon blir. Oj. En kyss direkt. Ja. Hon blir så lycklig. Nya bundet. Ja, hej. Hon ska ju titta på bebis. Ja, tack. Ja, så ska jag ha en nu. Ja.
Nu har vi gått en liten stund här i Båstad där vi samlas för oss, och nu är det dags att köra igen. Så att alla håller på att hoppa in i bilarna. Hon sa tvungen till att kissa. Vänta. Kör vi! Ja, ungen måste ju in. Låna kapskiva med, kan vi bygga om den till kamp? Ja, det kan vi göra ju. Då kan man hoppa ut här, slipper du bak där. Ja, just det, det är bättre. Kan man sätta fast taket i kabinen och åka då? Jag klämmer nästan din napp.